Har du stått upp för någon du inte känner? Ja, det har nog hänt flera gånger tror jag. Det har jag gjort. Det var vinter, jag var väldigt trött. Satt på bussen på väg hem från skolan och genom bussrutan så kunde man se att det var någonting som hände. Att ett gäng killar stod runt en tjej, en massa längre och äldre snubbar. Ju närmare vi kom med bussen, desto mer såg man plus hörde skällsord. N-ordet skreks mycket på ett väldigt aggressivt sätt. Jag tror att det var många som reagerade på det och kollade upp lite från telefonerna och kollade ut lite genom fönstret. Men jag tror att de flesta gick tillbaka med blicken till telefonerna. När jag såg första slaget med en snöboll i handen mot hennes ansikte så kändes det som att jag bara flög upp och stod vid dörrarna och bankade att få komma ut. När de släppte av mig så slängde jag allt jag hade i händerna och sprang och ställde mig mellan tjejen och killarna. Jag stod och skrek, sluta och backa. Vad fan håller ni på med? Någon snubbe sa väl att jag var en kines. Jag puttade bak en kille som kom lite för nära mig. Jag kommer ihåg att en av killarna sa att han skulle ringa polisen på mig för att jag puttade bak honom. Då skrek jag på dem att om det är någon som ska ringa polisen så är det väl jag. Alltså, och efter ett tag så tröttnade han väl och drog. Men sen så tog jag den här personen bakom busskuren för att kolla hur hon mådde. Hon darrade jättemycket. Hon kollade mest ner. Såg ut som att hon fryste väldigt mycket. Och hon gav mig inte riktigt ett svar. Det var mest med huvudet. Hon nickade eller hon gjorde så här. Och då stod vi där och ringde hennes mamma. Och hon kom till plats ganska snabbt. Hon sa tack till mig och så gick de. Men när de hade gått därifrån ställde jag mig mot busskuren och såg på alla människor som stod där och började bara skrika. Vad fan håller ni på med? Varför gjorde ingen någonting? Varför står ni bara här och glor? Jag fick ett svar då av en äldre dam som sa jag trodde bara de lekte. Jag blev chockad av att hon trodde det, för jag satt på en buss och jag förstod att de inte lekte. Jag tror jag bara blev väldigt besviken på hur lite medmänsklighet de visade. We're back. Jag och några kompisar skulle bara ut, se om det liksom hände något ute. Och när vi kommer upp till skolan så hittar vi en tjej. Det är liksom en backe upp till skolan. Så direkt när vi ser skolans baksida så ligger hon alltså intryckt mot väggen i typ fosterställning och ligger och skakar. Varför ligger hon själv här, tänkte vi. Jag och en annan kompis gick fram till henne. Vi försöker liksom få henne att liksom lyssna på oss, höra oss. Och hon verkar inte svara. Vi hade precis gått igenom HLR i skolan och då tänkte vi att det var bäst att lägga henne på hennes sida för hon verkade må väldigt dåligt. Så vi liksom försökte öppna upp hennes käke. Hon bet ihop sina tänder väldigt hårt. Vi försökte öppna den för vi tänkte liksom ifall hon behövde spy, men den var helt låst och hon låg även med ögonen stängda. Så när vi försökte liksom få upp dem så var hennes pupiller liksom jättestora och hon svarade inte alls på något vi sa. Efter vi hade lagt henne så kom vår andra kompis tillbaka och hade hittat att hon hade 2 eller 3 andra kompisar som var i närheten. De var på andra sidan skolan och hade kul. Jag tror någon av dem satt och typ sprängde papperskorgar. De levde väl i sin egen värld lite, tror jag. En av personerna hon var med sa att så här, jag hade ingen aning, jag trodde hon hade gått hem. Medan de andra 2 personerna ville inte hjälpa, utan jag tror att om det är så att hon var påverkad var de väl rädda att de också skulle fått problem för det. Till slut så berättade de att hon hade tagit olika saker. Och då valde vi att direkt ringa ambulansen. Efter ambulansen kom dit fick de henne att vakna så att hon kunde prata. Hon sluddrade, men hon pratade lite. En av kompisarna var kvar och liksom stod vid oss och hjälpte oss. Men de 2 andra kompisarna drog. Vad tänkte du om det? Jag blev jättearg. Är din kompis ligger skakandes på marken så borde du stå vid den sida. Handlar om någons liv så borde man inte bry sig om man själv blir catchad.
Jag gick i 2:an på gymnasiet och jag och min klass skulle åka till Kristianstad. Det var ju som en mindre klassresa, det var ganska nära. Så vi tog bussen relativt tidigt på morgonen. Och den här bussen är i princip försenad från början till slut. Väl på bussen så märker jag att det är en kvinna som gråter och hennes barn gråter också. Det är inte bara som att liksom, att barnen är ledsna och att det är jobbigt för mamman, utan det verkar som att det verkligen har hänt någonting. Jag sa, hej, jag heter Noah. Hur är det? Jag hör att du gråter. Vad är det som har hänt? Hon pratade inte så bra svenska, så jag gick till min klasskompis som jag vet pratade arabiska. Hon sa då, jag har på grund av att bussen är så försenad missat min andra buss i Kristianstad. Så att jag kommer inte hinna till mitt Migrationsverket-möte. Och då är det väldigt stor risk att jag blir utvisad. Och jag blir så liksom frustrerad över den här situationen. Att så här, hur kan en bussförsening påverka Migrationsverket på det sättet att de ställer in mötet? Så jag ringde upp Migrationsverket och pratade med liksom en medarbetare där. Och hon ville inte kännas vid det här och undrade varför jag ringde in när jag inte hade med saken att göra. Men till slut så blir jag kopplad vidare till en medarbetare som faktiskt hade med det här ärendet att göra. Jag lyckas övertala henne att vänta in den här försenade bussen. Så då ringer jag en taxi helt enkelt åt den här kvinnan och hennes barn. Hon var jättetacksam och liksom förstod knappt varför jag hjälpte henne eller vad jag hade att göra med det här. Jag ville ju bara se till att hon faktiskt fick en ärlig chans hos Migrationsverket. Vad jag vet så kom hon iväg till det här mötet och jag vet inte om det var så att hon fick stanna faktiskt. Men jag hoppas det.